Nu kör vi. Tjena och kompor, välkommen till fredag med mig. Yes, och jag heter inte Michael Jackson utan heter kompan. Ja, det var väl det ni vill veta antar jag. Eller kanske inte, I don't know. Det är fredag idag, det är fredag med kompan. Det kommer ut på helt jävla rätt dag. Jag är fan imponerad på mig själv, kom ut rätt 2 veckor i rad. Helt jävla sjukt, jag fattar inte. Och den här veckan höll jag faktiskt på att missa helt och lägga ut på Instagram att det var Q&A som var dags. Jag har en blåsa här så jag kan inte riktigt läsa jävla mycket, men ja, det får ju helt enkelt leva med. Eller så vidare. Nej, men jag höll helt på att missa att lägga ut på Instagram att jag skulle köra Q&A. Men av någon anledning kom jag helt på att jag skulle lägga ut på Instagram att det skulle vara Q&A den här veckan. Så jag tänkte att vi skulle... Nej, jag har några saker att säga först. Jag ska inte överhypa. Jag började på folkhögskola i måndags och det är nog det bästa valet i hela mitt liv jag har gjort. Så tycker ni inte om skola och är... över, ja, i min ålder ungefär, satsa på folkhögskola om du faktiskt vill göra någonting och inte bara gå hemma. Alltså om du inte har något jobb, är arbetslös och så. Då kan jag rekommendera till dig att du faktiskt söker en folkhögskola, för det är grymt! Bästa valet i mitt liv. Nu låter det som att jag liksom så här blir sponsrad eller någonting och får cash för att jag säger att ni ska börja på folkhögskola. Men det blir jag inte, utan jag tycker bara att det är det grymaste valet jag har gjort i hela mitt liv. Eller ja, nu låter det som att det är en stor vändning på mitt liv, vilket jag får hoppas på det. Det var nog faktiskt det jag hade att säga, så det är också en anledning till varför jag kanske inte lägger upp så jävla mycket, är just för att jag är trött som en jävla koldolme nu om din. Jag får ju faktiskt gå upp lite tidigare än vanligt, för jag pendlar. Jag får gå upp mycket tidigare än vanligt, så jag somnar vid typ 7 på kvällen. Vilket är ganska sjukt för en gamer. Ni kanske ni sitter: "Ey mannen, jag var uppe till klockan 2 på morgonen, jag var uppe till klockan 6 på morgonen. I don't give a fuck." Jag går och lägger mig när jag känner för det. Jag går och lägger mig bara för att komma upp till folkhögskolan. Nog snack om folkhögskola. Jag tror nog faktiskt att ni vill ha Q&A och inte snack om folkhögskola. By the way, kåken börjar bli färdig. Det är snart dags att flytta. Vi kör veckans Q&A. Första frågan lyder: hur länge har du hållit på med YouTube? Det är nog faktiskt sedan 2012 tror jag. Juni 2012 kanske det var. Eller så var det 2013. Jag kommer inte ihåg. 4-5 år ish. 3-4-5. Jag kan inte räkna längre. Någonting sånt. Vad gjorde... Alltså den här videon kommer bli så jävla kort bara för att jag är så jävla hypad. Men skitsamma. Vad gör du när du inte spelar? Då åker jag bil eller går i skolan. Ja. Vilket favoritprogram som liten? Mitt favoritprogram på tv var nog Tom och Jerry. Eller Oggy och Kackerlackorna. Det var också jävligt kul när man var liten. Sen försöker man kolla på det nu när man är äldre. Och då bara: what the fuck was I watching when I was a small little kid? Jag fattar inte. Det suger idag. Någonting sånt. Har du fler intressen förutom YouTube? Självklart har jag det. Det är inte bara YouTube jag lever för. Eller så är det där jag. Jag kanske bara en liten marionettdocka som någon sitter och rycker i. Jag bara: du ska göra YouTube videos. Nej, jag har intresse för bilar, intresse för, ja, brudar eller bilar. Brudar gillar brudar. Alla gillar brudar. Brudar, brudar, brudar. Med den frågan svarar jag nog på... Det var faktiskt komplicerad fråga. Men i och med att jag inte är en sån hit bland brudarna så får jag nog svara på bilar på den. Men brudar är inte fel heller. Marvel eller DC Comics? I så fall varför? Den frågan svarar jag faktiskt DC Comics på, för jag har aldrig riktigt fattat den här grejen med Spider-Man. Bara: look at my webs, I can swing from a tree. Wee! Nej, men jag är mer för typ så här Superman, Flash, lite mer så här awesome things. Nej, men det är, jag tycker mer om karaktärerna i DC Comics, skulle jag nog säga. Vilket är det roligaste spelet du har spelat som barn? Vilket var mitt favoritspel som barn? Det var faktiskt en väldigt svår fråga. Det beror på när man definierar som barn. Det, alltså, jag vet inte riktigt när man ska se sig själv som ett barn. Jag är ju 21 år nu och jag har en fet jävla finne här, ser jag nu. Den var fan inte att leka med. Nej, men jag är 21 år nu, så jag vet inte. När var man barn? När jag var jätteliten gillade Rayman. När jag var lite äldre så gillade jag Counter-Strike i några år. Alltså, jag har haft så många favoritspel här i mitt liv, så jag vet inte. Någonting sånt. Hur väl känner du Cytrus? Hoppas de kommer med. Antingen menar du att frågorna kommer med eller att Cytrus kommer med. Det blir ganska svårt eftersom att han bor inte här i närheten. Hur väl jag känner Cytrus, det är nog ganska jävla bra. För det var nog första riktiga YouTube-polare, det var nog Cytrus. Så jag känner nog Cytrus relativt bra. Vi har inte snackat på ett bra jävla tal nu. Men ja, vi känner nog varandra ganska bra, skulle jag nog påstå.
Vad är dina tips när man ska börja med YouTube? Börja med att skaffa en banan, en riskaka och en ostfralla. Sen äter du upp dem och sen köper du en mikrofon. En duglig skulle nog säga att en ganska bra börja med mikrofon är Blue Snowball, har jag hört ska vara ganska bra som startmikrofon. Men nu är jag faktiskt ett road freak. Jag älskar road microphones. Road microphones, sitter en road microphone där också. Jag älskar road microphones, så jag ska nog säga road USB i så fall. Alltså deras USB-mikrofon. Så helt enkelt, köp en bra mikrofon. Bli behaglig framför kameran, det kan du bli efter tid. Det är ingenting du behöver bli direkt när du börjar med YouTube. Men försök i alla fall att liksom prata med dig själv, lyssna på din egen röst. För det var nog faktiskt det jag tyckte var obehagligt i början, att höra min egen röst. Man tycker att man låter hur jävla fuckad som helst när man lyssnar på sin egen röst. Men som sagt, skaffa mikrofon, lär känna din egen röst. Sen är det bara att köra. Fokusera på bra ljudkvalitet. Det är i alla fall min thing. Jag älskar bra ljudkvalitet. Jag kan inte kolla på en video med dålig ljudkvalitet. Det tror jag inte du kan heller. Jag drar ut som fan på vissa frågor nu, märker jag. Kan du spela GTA 5 online? Är ny här på kanalen. Jag har spelat GTA 5 online på min kanal förut, när det var nytt. Sen slutade jag faktiskt spela det här spelet. Fråga mig inte varför. Jag tröttnade. Kanske. I don't know. Börja spela den lite nu igen. Så får se. Kanske gör någon collab eller någonting. Det är väl nog den största anledningen till varför du skulle komma ut GTA 5 på min kanal. Okej, här kommer en lång, antagligen en tankefråga. Om du skulle få uppleva en zombieapokalyps och du saknar mat, men däremot hittar du en överlevande människa. Inte kvinna specifikt, men jag hoppas det är en kvinna. Du vet att du kommer dö inom 2 dagar om du inte äter kvinnan. Vad skulle du göra? Svälta eller döda? Om jag inte äter den här människan så kommer jag dö om 2 dagar. Men om jag äter den så blir jag ensam resten av livet. Då har jag nog 2 dagar av happiness istället för att dö. Man kanske kan, vad heter det, föröka sig. Så kanske det är någon annan som lever ifrån min. Eller i och för sig, 2 dagar, det hinner man inte riktigt föda barn på. Ja, jag skulle inte döda människan faktiskt. Jag skulle nog ha have fun instead. Är ingen ny sub, men ändå. Tips på en bra vloggkamera som man kan ta med sig när man är ute med mera. Och kan du börja spela Last of Us? Har tyvärr ingen PlayStation 4, så det går tyvärr inte. Den kanske kommer till PC, I don't know. Riktigt bra spel, bra kanal. När du lägger upp videos blir det inte så ofta. Jag vet att det inte blir så ofta, men det kommer bli oftare. Har jag lovat, men brukar jag hålla vad jag lovar? Nej. Nej, men en bra vloggkamera. GoPro är en hit bland vloggare, har jag märkt. Men den börjar faktiskt dö ut lite. Den är inte så jävla bra som man först och främst trodde. GoPro. Shit. Jag har knappt använt min Hero 4. Men en bra vloggkamera. Jag kan säkert lägga upp någon här. Eller någonting. Jag kan lägga ut den här. För jag måste säkert granska lite, googla lite. Innan jag bara kan säga någon. Det var alla frågorna för den här veckan. Jag vill faktiskt ha mer privata frågor. Mer frågor som jag faktiskt måste verkligen skämmas när jag svarar på, typ ditt bästa fylleminne eller någonting sånt. För jag känner att de här frågorna, det är mer casual. Det är typ sånt man kan fråga vem som helst på stan, det är inget. Så jag vill gärna att ni kastar lite mer roliga frågor, lite mer random, lite mer fuckade frågor till nästa vecka. Och då blir det Instagram som vanligt. Så jag kommer lägga ut en bild på Instagram, som sagt, old business. Ni kommer kunna svara på fråga i, eller ni kommer skicka en fråga där på Instagram. Det är normal shit. Jag tror nog att ni har hört vid det här laget. Jag tror inte jag behöver köra det en gång till. Och det var faktiskt allt jag hade för den här videon. Den vart faktiskt 10 minuter nu. Jag trodde faktiskt att den skulle bli typ 7 minuter. Bara för att jag snackar på så jävligt. Nu har jag sagt typ 20 000 gånger. Den här videon är slut nu. Ni får absolut inte glömma att klicka på gilla-knappen. Och dela och prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen får ni ha det så sjukt jävla bra. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej. Lera på stay. Booyah.